Som ni just såg i den förra videon så sminkade Emilia mig med ögonbindel. Och nu är det min tur att sminka hon med ögonbindel. Så nu ska hon få igen. Jag ska göra så gott jag kan. Nej. En mobil på inte. Nej. Man har det här. Sminka in läpparna. Du fick någonting. Okej. Oj. Jag får ni med att se någonting. Nu ser jag den. Ja, nu kör vi. Okej, vi börjar med den här. Jag kör inte som du. Kan du sätta på korken? Oj! Vad klarar du? Hur mycket blev det? Det är jobbigt. Hallå! Så. Tjötar av det på byxorna. Och det där var... Har vi tagit bort den? Mm. Ja. Jag har vit tröja, det kanske inte är så bra. Och jag har vit tröja under också. Så inte det. Ta av mig den ändå. Den här. Jag tänkte ta mig. Fel håll. Mm. Vad är det för något? Jag ska spinna. Spindeln. Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte vad han har i filmen. Läppstift. Det är fint. Så. Jag tror jag använder alla tre nu. Nu tappar jag den. Tar du ny? Ja, så. Jag måste vara mer så att gnugga läpparna. Mm. Jag gnuggar läpparna. Ja. Okej. Jag har neger. Så. Gnugga läpparna. Ja, de blir så fina. Ja. Inte på kläderna. Så. Vad är det här? Mascara. Nej. Nej, nej. Inte i håret. Gnugga någonting, jag vet inte vad det är. Okej, läpparna. Okej, så. Vad man ska ha? Hittar du det? Mm. In i hålet. Där är hålet. Nej, du går under den. Oj! Jag får inte vara. Det vill jag inte alls det. Jag fick du ljuga. Men nej, var inte det fattar sig lätta. Ah, ja. Jag vet inte för mycket. Snygga läpparna. Mm, så. Ja. Sist. Snygga läpparna. Alltså. Det blir så sex. Nej, jag kan inte bara. Ja. Nej, det har. Ja.
Jag kan inte. Nej, fel. Ja. Vad är det nu? Jaha, det är en stora. Du får inte blanda allihop. Nähä. Cool. Ögat. Och så har vi... Jag vet vad Det är en taxi. Du öppnar åt fel håll. Nej. Inte sönder den. Mm. Var det andra ögat eller vad det? Nu. Vad? Vad? Jag tror jag passade bra det där. Vad är det? Så. Det är väldigt dagar. Det är Nej, det vart ingenting. Nej, det... Ja. Jag är klar. Ja, ja. Mm. Vad du är snygg! Jag träffar in nästan ögonfransarna. Nu var det panna. Ja, man hade trott att du var klar med en ögonfrans. Ja, där klarar jag i alla fall lite med ögonfransar. Ja, vem var bäst? Vem var bäst? Titta, fiskmås! Gick och fiskmåsen. Jag fick läppstift till honom. Här. Du smittar på mina... Hur ska vi få det här? Lätt. Jag är så smexig. Jag blir snyggast. Jag ser det. Jag måste ta selfies. Hur lång tid det tog för mig? Det tog 8 minuter för mig att måla. Ser du inte pausa? Oj!